Hejsan, Johanna här igen. Nu ska vi prata om mentala svårigheter av olika slag. Och de här är ju mångfacetterade som de flesta vet. Det här kan innefatta allt från utbrändhet, utmattning, depression, schizofreni, OCD, det vill säga Obsessive Compulsive Disorder, posttraumatisk stress till exempel. Här behöver man faktiskt tänka att utmaningarna kan vara många och rätt annorlunda än de andra. Och här överväldigas man lätt av det sociala i miljöerna, även ljus, ljud, intryck. Utmaningarna kan vara svårt att fokusera och koncentrera sig på instruktioner. Sociala svårigheter, ta kontakt med personalen och ställa frågor när man behöver veta någonting. Eller helt enkelt vara överväldigande också i hela det här publika utrymmet. Det finns också många gånger ett stort behov av struktur och tydlighet. Det här är saker man kan försöka åtgärda för struktur och tydlighet. Igen gäller det för den här gruppen att ha en öppenhet och också försöka anpassa sin reaktivitet. Vi vill inte vara reaktiva i biblioteket. För den här kategorin kan också i sig själva vara reaktiva i sina symptom. Och det betyder att om du i din tur blir reaktiv så eskalerar den här situationen snabbt bortom vår kontroll. Fundera på hur man är sensitiv och responsiv. Hur kan du redan också, och anticipativ, det vill säga hur kan du redan från början fundera på hur du kan förvänta dig att en sån här situation kanske kan gå, samtidigt som du då funderar på hur du är responsiv i den här situationen, det vill säga du blir den lugnare parten och att du andas några gånger, att du finns närvarande där. Här behöver man också pejla av den andra vad gäller ögonkontakt till exempel, hur mycket som är passligt och inte passligt och hur mycket det skulle vara bättre att få låta personen ha lite större eget utrymme och få titta bort och titta på annat. Så igen blir den här mittemot varandra situationen vid servicedisken kanske ett problem. Medan det kanske skulle vara bättre att man skulle vara på samma sida av en disk och stå snett vända mot varandra. Sen är ju förstås alltid den här disken emellan också en form av personlig trygghet för den anställda, också för besökaren. Så det är inte heller fel, men det tåls att tänkas på. Och vad gäller den här gruppen, att förhålla sig öppen och vänligt responsiv och sensitiv för den här situationen. Och igen, det är svåra saker att prata om. Och i det skede när en besökare känner att de kan vara så trygga att de kan dela sina känslor och tankar med dig, att du tackar för detta förtroende. Och också normalisera det, att det är många som känner som du. Och istället för att kanske servera färdiga lösningar, var öppen för att ställa frågan: hur skulle jag på riktigt kunna hjälpa dig med den här situationen? Att skulle det hjälpa dig om jag går och hämtar böckerna, eller
om jag fixar den här ansökningen åt dig istället för att du fyller i den, eller vad det än sen må vara. Så våga vara nyfiken, våga göra och säga fel och var beredvillig att be om ursäkt och berätta att du kämpar för att lära dig mera du också. Det är en fantastisk kategori av människor att kunna hjälpa. Så specialrikade tillfällen för den här gruppen och också kanske till och med uppsökande verksamhet så är väldigt värdefullt.